Tjena! Swedac här. Vi står inför ett vägval. Vi kan gå dit och vi kan gå dit. Vi kom därifrån. Här var en skum snubbe vi går hitåt. Varför vet jag inte. Det här jag måste trycka på. Här var en skum snubbe någonstans. Som försvann in något hit. Ja, du kan sluta nu. Jag har släppt knappen för flera minuter sedan, fan. Någonstans här försvann han. Jag vet inte. Oh, vad är det här för jävla ställe? Jag har inte sett något. Nej, då är det E. Han ja. Nej, då blir det AD blir det nu. Så. Ja. Yes. Och nu. Vem är han? Vad är han för någon skum jävla varelse? Jag vet inte ens, var kom jag därifrån? Varför vill han inte att jag går hitåt? Vad är det här för jävla ställe? Det är pengar man har skit och är. Jag är helt den andra. Oh! Backa och sen... Upp, yes! Laddar vi om. De är ju så... Oh, det var hon som dog. Jag var rädd att kom en... Nej, där är en till, jag hör. Nej, det var hon. Oh. Alltså ljuden i detta spelet, det är... Man är på helspänn hela tiden, det säger jag varje avsnitt. Men det kan vara så att det är sant. Det är ett lås. Jag vet inte alls om det är dit vi ska, men... Alltså han är så konstigt känslig den här. Precis som att man får inte röra musen för sakta. Och så gör vi direkt och... Fan, han såg mig. Kolla! Dansar tango. Vad är det här för äckligt vatten? Time to die, tror jag han säger. Jag har ingen aning. Jag kan gå ner dit. Men här är en dörr här. Probably shouldn't go in here, säger han. Jag var beredd. Nej, kom inte så närmare. Helvete, vad snabbt han rörde sig. I should go to bed soon, vad fan. Vad är det här? Måste man sova i detta spelet? Vänta, jag har... Det är kanske nu jag behöver de här. Det har jag inte kommit till i spelet än. Vänta. Är det sån här items här? Och så behöver vi någon slags... kaffe. Tror jag. Den borde väl... Jaha, där har vi en sån där. Fan, de har jag inte sett bara. Så. Vi behöver nog en... Hunger också. Och... då kör vi några klubbor här. Lollipop. Mitt ute bland zombisar och skit. Men då kör vi tillbaka igen. Jag har inte riktigt förstått det här spelet. Fan, det visst... Pengar! Visste jag inte att man kan bli hungrig och sånt. Jag har sett dem, men... Det har liksom inte hänt någonting, så att jag har inte... Tyckte väl inte att trycka på dem. Snälla, kan jag vara ute? Kan jag vara ute nu? Det ser ju... Oh fuck. Någon låste dörren. Vad fan är jag nu? TV! Titta på TV! White noise on the TV. White turn... What? Who turned it on? Är det bara white noise eller skitsamma? Så är här säkert en säng jag hade kunnat sova här eller någonting. Ja, spara. Kolla! Jäkla tramsigt. Byta kläder. Jag har... Det var någon som frågade, varför byter du inte kläder? Var det någon som frågade. Eller sa i någon kommentar. Jag kan säga att jag har ju liksom inga... Jag har inte så mycket kläder, så att det är skitsamma. De är slips och kostym allihopa.
Har du bytt kläder nu? Ja, så är jag. Då är vi Captain America, eller på sig. Vi får prova den här sova, fast jag precis slösade en massa kaffe här. Light sleep tar vi. Så. Och sen är han hungrig. Ja, nej, men jag får fan i mig klara det. Vi sparar här. Han får klara sig till vi har klart den här banan, hoppas jag. Yes, I would like to save. Have you saved? That is so good of you. Det är rätt bra att man hittar sådana här safe rooms lite här. Va? Ja, låst. Ja, fan vad dum jag är. Det här var ju något rött här. Jag pallar inte kolla i skåpen. Så gör jag det ändå. Nej, men där är typ ändå aldrig någonting. Så det känns lite skitsamma. Vi startar vad nu detta är för någonting. Ström! Tänk om det var lika lätt i Feed the Beast. Så lycklig så är det. Kan det varit. Oh shit. Oh shit. Ja, jag har väl inget val med att svara. Hallå? Det lät som han som skapade mig. Geo. Är han där? Det är någon... Oh shit. Kolla. Shit. Spring! Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Hide. Vadå hide? Var? Här. Det händer ingenting. Jag står på... Nej, men fan, jag måste... Åh! Ser du så jäkla känslig den är? Jag sprang dit, men man måste stå exakt. Jag får inte stå för nära, jag får inte stå... Förbannelse. Se, massa reklam här för jättetuffa vapen som jag inte har. Det var någon som reagerade på att jag råkat ta mig mustaschen. Ja, men då är det bara kör vi här igen. Det var på att jag var förkyld här om veckan och mustaschen agerade snorstopp typ. Nej, men det, alltså jag har inte varit förkyld sen jag... Sen jag fick mustaschen så var riktigt med rinnig näsa och skit. Och det var jättejobbigt kan jag säga. Riktigt jobbigt. Så fan, då får vi ta det om igen. Hade jag spelat in i andra programmet som jag tyvärr inte kan ha facecam i. Så hade jag kunnat. För då måste jag redigera en massa. Då hinner jag inte spela in det jag ska. Men hade jag gjort det. Hade jag kunnat pausa alltså när jag slutat. Jag kan ju klippa bort också. Men det är mycket lättare när man... Se hur länge man har spelat in för att få det lagom långt. Annars så blir det sådär liksom chansningsavsnitt. Nej, jag stannar här och spelar jag in lite vidare om en stund. Så jag undrar hur länge jag har spelat in. Så, då vet jag det. Jag ska springa hit och sen ska vi inte gå för närma. Eller, ja. Jag vet jag ska dit i alla fall. Åh, shit. Kan inte bara hoppa förbi det här? Jag vill inte titta på honom igen. Han är jätteelak mot mig. Han tycker inte om Swedak. Så. Nu rusar jag hit. E. Vilken jävla fegis. Hur länge ska jag ligga här? Jag kan inte titta eller någonting. Satan. Alltså det här spelet är spännande på ett sätt så ni anar inte. Vad är den? Se, observe. Det här, okej, ja. I can't leave now, säger han bara. Nej, det var ett till gömställe. Fan, det såg jag inte det där borta. Men han går dit direkt. Ska jag försöka springa förbi honom, eller?
Åh, jag har ingen aning. Där ser han mig ju. Jag tror jag måste försöka springa förbi honom, men jag vet inte alls. Nu hade han ju sett mig, till exempel. Oh, nej, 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 nej. Oh, titta åt höger, titta, gå in där till höger. Gå in där åt höger, snälla. Så. Oh. Jag vet inte om jag bara ska ligga kvar. Eller försöka springa förbi honom. Oh, det är fan nästan så jag också höll andan här. Hur fan. Gå din väg, bara gå din väg. Vad står du där? Titta in i väggen. Pulsen på min gubbe börjar bli jävligt hög. Så, sväng till höger och gå din väg. Nej! Ingenting på TV! Jag blev så arg! Jesus. Nu är vi tysta. Oh, jäkla tur jag inte försökte springa förbi. Utan jag låg kvar. Oh. Vågar gå hit? Jag vet inte. Jag vill bli kvar här nu. Ja. Jag har väl inte så mycket val. Kan jag gå och lägga mig? Ja, men nu har jag vanlig de kläderna igen. This is a waste of time. Let's go. Mm. Det tycker jag också. Men jag byter kläder först igen. För det var det jag försökte göra innan. Men det blev visst inte spart. Jag kommer inte ihåg vad jag mer gjorde innan jag... sparade. Men jag kan spara nu igen, va? Då gör vi fan det. Då gör vi fan det. Det där var intens faktiskt. Det där var nervöst. Ja. Vänta, nu är det såna här zombie-korridorer, så då får vi ta det lugnt. Jag har ingen aning om vart vi ska bara. Kan vi gå ut här nu då? Nej. Här kom vi ifrån. Då får vi väl prova att gå andra hållet då. Satan, det där var intens, var det? Alltså spelet är ju... Jag har sagt det. Åh, nej. Nej, jag ska inte försöka spurta på de här jäkla ställena där han inte kan hoppa eller någonting. Ja. Ja, det är... Oh, jäklar vad jobbigt. De har... Nej. Han är precis bakom mig, fan. Eller var är han? Hur länge ska jag putta på den? Oh. Nej! Nej! Satan! Ah. Klarar jag det? Oh, yeah. Nej. Fan! Det är nervöst. Jag trycker på R istället för E hela tiden. Ja, det är rätt skönt att slippa använda musen i alla fall med tanke på min väldigt reumatiska högerhand. Nej, han är precis på! Fan, kom han där! Alltså, ska jag göra det här så snabbt som möjligt, eller? Ah, jag vet inte vad jag... Au! Jag tryckte ju fan precis vad han sa! Nej! Jag trodde det var över. Det var det inte. Vad rädd jag var. Så när jag var på väg för jag gav upp där. Han står kvar. Fan vad skönt. Jag börjar bli jättetrött i fönsterna. Jag börjar bli jättetrött i händerna. Varför gick jag fönster ifrån? Så snälla säg att han inte kan följa efter mig där. Åh, fan också. Yeah! Nej, nu tryckte jag på caps lock också. Var är jag? Där. Nej! Satan. Kom igen. Och sen är det väl AD igen. Evade.
Jag vet inte om man ska försöka träffa rätt vad de blinkar där. Det här är nog den jobbigaste fly från fienden jag har gjort. Träffa den. Det där var nog den tuffaste flykten jag har gjort någonsin i ett spel. Jesus. Jag har ingen aning om vad jag ska nu. Där kom vi från innan, va? Där kom vi från första början. Ja, vi får se i nästa avsnitt. Nu måste jag försöka få ner pulsen lite. Tufft! Fan vad kul det var! Vet ni vad? Ta det lugnt. Ta det. Hårdrock.